De reser i sina granna karosser, prinsessan och den danska kungafamiljen, bort från Köpenhamn, genom höga bokskogar och norrut mot Helsingör. Det är den 6 oktober 1766. Om ett par dagar ska överfarten till Sverige ske. Det är en resa som Sofia Magdalena har vetat att hon ska göra i nästan hela sitt 20-åriga liv. Sofia Magdalena var bara 5 år gammal när hon förlovades med den jämnårige prins Gustav av Sverige i en förhoppning att stärka förbindelserna mellan länderna. Det är detta politiska arrangemang som nu ska förverkligas. När de danska kungligheternas vagnar rullar in i Helsingör är Sofia Magdalena rödögd av gråt, noterar en svensk kammarherre som befinner sig på platsen. Hon är stor, välväxt och blond, berättar han, med en majestätlig figur och ett skönt huvud. Hon är också mycket blyg. Den svenska kusten framträder, först i dis och sedan allt tydligare så att husen visar sig. I en praktfull slup med 36 roddare för Sofia Magdalena under kanonsalut över till Helsingborg, där den svenske kronprinsen väntar. De har ännu bara sett varandra på porträtt. Då Sofia Magdalena visar sig på däcket åtföljd av den svenska ambassadören Adam Horn, utbrister Gustav på franska. Åh, vad hon är vacker! Efter några dagars festligheter i Helsingborg påbörjas den långa resan mot Stockholm. De färdas i en vagnskaravan upp genom Halland, vars sandiga vägar och höga broar frestar hårt på vagnshjulen. Mot Göteborg och sedan vidare genom Västergötland, Närke och Västmanland. Prinsessan åker i sin egen förgyllda kaross med röda sammetssäten. Det är ambassadör Horn som har författat ceremonielet för den nya kronprinsessans högtidliga mottagande på svensk mark. Alla måltider äts inför publik och Sofia Magdalena visar sig bara i sina allra mest påkostade dräkter med hård snörning och konstfulla frisyrer. Efter 2 veckor på skumpiga vägar så ankommer sällskapet hit till Almarestäket i Uppland. Och de bör då ha färdats upp för den här branta backen som kallas Dalkarsbacken och som utgjorde en huvudväg in mot Stockholm. Här sammanträffar Sofia Magdalena med kung Adolf Fredrik på herrgården och på Säby säteri möter hon lite senare drottning Lovisa Ulrika för första gången. Det högtidliga intåget i huvudstaden utgår från Karlbergs slott, här på andra sidan vattnet, på själva bröllopsdagen den 4 november 1766. Totalt deltar omkring 400 personer och 36 vagnar i processionen. Sofia Magdalena färdas i Burmania, en av hovstallets finaste förgyllda praktkarosser med allegorier i kärlekens tecken. Prinsessans vagn är den enda som i processionen dras av 8 hästar. Kronprinsens vagn körs utan honom. Han väntar på trappan till Kungliga slottet, men ska enligt etiketten ändå vara representerad. Riksråden deltar i sina egna stadsvagnar, anförda av riksrådet och överstemarskalken Adam Horn i en hovstadsvagn. Sin egen stadsvagn säljer Horn några år senare till hovstallet, där den blir Sofia Magdalenas egen stadsvagn. En röntgenbild på drottningens Hornska vagn, som den numera kallas, avslöjar en riksrådshatt där kronan nu är placerad. Under trumpeters och pukors ljudande rör sig den ståtliga processionen genom Karlbergsallén till början av Drottninggatan, där en enorm äreport är uppförd. Prinsessa, dyra skänk av försynens hand, välkommen till ditt folk,
Välkommen till ditt land, lyder en av inskriptionerna. Vigseln mellan Sofia Magdalena och kronprins Gustav äger rum senare samma dag i Slottskyrkan här på Stockholms slott. Brudparet är klädda i dräkter av silvertyg. Hans med uppstigande solar och blåskimrande moln. Hennes med små blommor och blad. De silverskimrande dräkterna skulle i vaxljusens fladdrande sken ha strålat. Men av sparsamhet har man nöjt sig med talgljus upp till i kapellet. Och de osande molnen berövade åskådarna, dem oräknade som därav dånade, nöjet att se hela förmälningsakten i sin ståt, berättar Adolf Ludwig Hamilton i sina anekdoter från Gustav III:s tid. Sofia Magdalenas brudklänning är idag det enda som återstår av de mängder med dyrbarheter som för prinsessans räkning fraktades till Stockholm på vagnar dragna av 50 hästar. Hennes garderob var den mest omfångsrika som en prinsessa ditintills hade haft med sig. Men här fanns också smycken, guld- och silverföremål, bäddtextilier och vagnar. Vilket framgår av den vackert inbundna förteckning som ännu är bevarad. Med bröllopet i Stockholm 1766 så är det utdragna förspelet till Sofia Magdalenas och Gustav III:s giftermål över. Men den mest högtidliga ceremonin återstår ännu, nämligen kröningen. Och liksom vid den föregående 1751 ska både kung och drottning krönas vid samma tillfälle. Och det sker här i Storkyrkan i Gamla stan. Mycket kröningsrekvisita kan också återanvändas. Hit hör den exklusiva kröningskaross som för svärmodern Lovisa Ulrikas räkning hade ställts i ordning och som Sofia Magdalena nu blir den andra drottningen att använda. Inför kröningen får vagnen en ansiktslyftning. Förgyllningen bättras på, golvet repareras och silverklädseln rengörs. Nya plymer tillverkas också till de 8 grå hästar som ska dra vagnen. I strålande vackert väder åker Sofia Magdalena den 29 maj 1772 i den guldblänkande kröningsvagnen till kyrkan medan kungen traditionsenligt rider i samma procession. Vid kyrkogårdsporten stannar man till, kungaparet skrider in och vagnar och hästar ställs under ceremonin upp på Stortorget här intill. För Sofia Magdalenas del måste det säkert ha krävts en hel del övning för att värdigt och med finess kliva ur vagnen. Hennes kröningsklänning är nästan 120 cm bredare än vagnsdörren. På den stora kröningstavlan tonar Sofia Magdalena fram i ljusdunklet lite vid sidan om. Till vänster ses riksrådet Adam Horn och ärkebiskop Beronius i färd med att sätta kronan på Gustav III:s huvud. Efter honom är det hennes tur att föras fram till silvertronen vid altaret, där efter smörjelsen kronan ska placeras på hennes huvud. Sedan överlämnas spiran och äpplet, varpå härolden utropar: Nu är Sofia Magdalena krönt till Sveriges, Götes och Vendes drottning, hon och ingen annan. Kanonsalut och gevärssalvor dånar, allt medan ropen runt om skallar. Lycka ske drottningen.
Sofia Magdalena levde till synes outtröttligt upp till den representativa roll som hon förväntades att spela i tidens ceremonier. Men bakom kulisserna grumlades lyckan. Förhållandet till maken, Gustav III, förblev kyligt och det dröjde 12 år innan tronföljaren Gustav IV Adolf föddes. Efter Gustav III:s död 1792 drar hon sig tillbaka. Först till Strömsholm och sedan hit till Ulriksdals slott där hon tillbringar en stor del av året. Till Hennes Majestät änkedrottningens stallstat överförs samma år cirka 30 mestadels svarta hästar och 3 av de ceremonivagnar som hon tidigare nyttjat som drottning. Den danska brudvagnen, Hornska vagnen och ytterligare en vagn av berlinertyp som Gustav III hade köpt till sin hustru i Bryssel. Det är en liten och nätt vagn i jämförelse med de tunga gamla karosser hon färdats i vid intåg och kröning. Det ceremoniella vagnsmodet var konservativt. Här på Ulriksdal lever Sofia Magdalena ett enkelt liv, allt medan de storpolitiska stormarna passerar förbi utanför. Sonen Gustav IV Adolf avsätts 1809 och landsförvisas. Och när hon själv somnar in 1813 har en ny kungaätt, Bernadotte, introducerats på Sveriges tron. De 3 praktvagnar som bär drottningens namn återkommer efter hennes död till hovstallet. Drottningens danska vagn, som 47 år tidigare hade fört henne på den triumfatoriska färden upp genom landet, verkar redan då ha varit i förfall och försvinner sedan ut ur historien. Den Hornska vagnen har ett trasigt fönster men repareras efterhand och körs sedan sista gången tillsammans med de övriga traditionsmättade gamla ekipagen i kröningsprocessionen 1860 då drottning Lovisa sitter i kröningsvagnen. Idag har det slutat sin resa i Livrustkammaren. En åminnelse över processionernas tidevarv men också en drottnings livscykel och resa.